Ja, då utrymmet fackade sig, men senare, det blir en kort uppdatering igen. Jag kan ju avsluta det jag sa i alla fall, och så gör jag del två senare då, när jag städar i något. Som jag sa liksom, att jag hade ju inte fått kontakt med Amanda nu på liksom över en månad, och så fick hon tag på mig genom sin brors telefon, och tror jag var, och så. Ja, men jag hann ju inte svara då, och sen så ringde hon en sväng på nyår också, tror jag. Vi pratade faktiskt innan, tror jag. Ja, det gjorde vi. Hon ringde mig på personalens nummer, eller telefon, och så sa hon att hon skulle nästa gång försöka ringa mig på nyår. Så var det. Och som sagt, alltså, det enda jag begär nu idag är att jag får ha hennes vänskap i alla fall. Att vi inte bara liksom är vänner så som vi var innan vi blev ihop. Att vi är mer vänner än vad vi var liksom då innan vi blev ihop. Mer sådana här kärleksvänskap. Eller vänskapskärlek. Vad fan, det lät ju fel. För liksom, jag vill ju ha hennes kärlek på något vis. Fast jag vet dock inte hur hon känner det nu alltså. Men jag saknar henne i alla fall. Det har varit så tyst. Det har varit så lugnt och stilla hela tiden. Det enda som fan spämmer mig och spämringer mig, det är ju André eller Nathalie oftast. Men det är fan oftare än André som gör det. Eller mamma. Så det är ju liksom, det är så jävla tråkigt när inte hon ringer flera gånger. Men när hon ringer så är det alltid, så pratar vi med han grabben också. Då, men det orkar ju inte jag varje gång. Jag vill gärna prata med henne själv någon gång. Liksom. Jag är ju ändå så ingen som tar någon ifrån honom. Så det är bara bullshit. Så säger man love you till en bästa vän, så kan man säga det. Det är helt okej. Okay. Det har jag gjort många gånger. Jag har sagt love you till André och jag. Jag har till och med skrivit love you till Nathalie också. Till och med Ralle uppe i Lidköping. Eller Rasmus som han heter. Krille. Det är folk jag faktiskt verkligen på riktigt älskar som vänskap. Michael och en kompis till mig som Edvin känner till, eftersom att Michael skulle, jag sa till Edvin en gång för många år sedan att ja du Edvin, säg till mig när du vill att jag ska göra någonting med ditt ex. Elin hette hon då. Så sa jag, kämpade jag bara, ja vi kan ju ta Michael hem till hennes familj, så kommer inte de finnas kvar mer. Alltså Michael är en kompis till mig, en stor jävla mammut där nästan. Det är en mörkig snubbe som ja, är väldigt stark jävel då. Han knäcker ju fan mig på armbrytning. Så jag har inte satt honom på sedan 2018 nu. Det är många år sedan vi har kontakt. Vi har ju varandras nummer. Så det är ju helt jävla sjukt ändå. Det känns konstigt liksom att det är så många år sedan jag såg honom nu. Det är ju för fan, ja, 19, 20, 21, 22, 23, 24. Det blir 6 år nu till sommaren då. Nej, herre. 6 år. Är ganska snart, det är nästa månad tror jag. Om det inte var i april jag jo men det var i april jag flyttade från Mariestad då. Men ja, i alla fall så kommer del två upp senare då, på grund av det blir två delar nu på, för att utrymmet tog slut, så därför jag gör en video nu igen. Så men det kommer fortsättning på mer av anniversary nu senare. Jag kan säga imorgon, men det är en ny dag nu, så det är idag jag menar. Så vi ses, peace.